Det är fortfarande frågan ja eller nej. Om jag skulle säga ja, då skulle ju det innebära att jag har ett minne. Och då skulle jag komma ihåg hela händelseförloppet. Men jag säger att jag kommer inte ihåg händelseförloppet. Ja, men det är bara för att du är så smart som du har hittat på det där med sömnambult beteende. Ja, men jag kan ju inte säga att jag minns händelsen. Inte i så fall. Om du ska hålla kvar vid historien om det sömnambula beteendet, då kan du inte det. Nej. Men om vi ska komma någon vart, om vi ska få ett slut på den här historien, om vi ska lösa det här, om vi ska få lugn och ro. Ja, men då får jag 25 år. Vi ska få lugn och ro. Alla människor ska få lugn och ro. Ja, men det skiter jag i. Ditt alibi är 100% spräckt. Varför ljög du om detta? Du, snacka inte skit. Nej, men Kristoff, frågan är... Vänta, kan jag få spela... Vad fan är det någon polis eller vad är det med? Nej, vänta, Kristoff. Det här är kört. Kristoff, vänta. Det är kört, säger jag. Låt mig tala om för dig följande. Jag tycker det är helt... Sluta med den där jävla, liksom provocerande tonen mot mig, vet du. Kom inte med en sån jävla provocerande och aggressiv ton mot mig, vet du. Kristoff, jag tycker det är helt riktigt att... Passa dig jävligt noga. Men återigen, varför lämnar du inte allt där bakom dig? Om du är oskyldig. Men... Sluta det. Christer, ska vi prata en stund? Snurra på ner så kan hans jävla tillbaka. Fy fan alltså. Jag hörde, du hörde på tonen alltså. Va? De utgår från att jag är skyldig. Jag är så rädd på det. Han har helt rätt i när han säger att jag är kapabel att gå precis vad fan som helst. Om jag bestämmer mig. Vad göra? Vad fan som helst. Nej, inte varför. Det är klart att jag äter ju inte upp småbarn eller knullar tre månaders brudar. Det gör jag inte, men annars. Jag är fullt kapabel att begå vad helst jag bestämmer mig för. Men frågan är vilka gränser man vågar passera. Vilka gränser har du inte passerat? Det var ett somnambult beteende. Vad har jag passerat alla gränser? Vad har jag släckt på? Jag tror att det är det. Man släckt på. Varför berättar du det för mig? Varför berättar du din tro för mig? Jag har sig hört. Är det bra eller? Ja, jag hoppas ju det. Jag hoppas ju det. För att om det skulle bli någon, i och med att du frågar, så ställer jag svar. Om det skulle bli händelseavresning så hoppas jag naturligtvis att justitieråden i högsta domstolen gör en rättvis bedömning. Hur ligger det till då? Det vet bara de, just de där justitieråden. Nej, det vet ju bara du. Nej! Nej. Hur ligger det till? Nej. Nu gick du i en matematisk fälla. Det är bara du som vet, säger många. Ja. Nej, vi är två som vet. Mördaren och jag. Och om vi tror på Gud så är det tre som vet. Bra. Gud, mördaren och jag. Bra. Men minst. Grattis. Ingen orsak. Nu går det bra. Så gör man så här, precis som jag gjorde i TV3. Titta här, nu ska jag få se hur förlåt det blir. Morsning, korsning, barnförlossning. Ja, nu går vi till centrum. Nu ska vi ut på rövarstråt. Ja, vi ska ut och röva. Beröva vad vi kommer åt och vad vi kan behöva. Vi rövar runt på stad och land. Men annars så tar vi så lite vi kan, vad det Kasper och Jesper och Jonathan. Misstankarna mot Christer Pettersson kvarstod hela hans liv. Men han hade friats i hovrätten.
År 1997 så lämnade riksåklagaren in en resningsansökan till högsta domstolen. Ett försök att få Pettersson fälld för statsministermordet. Och i maj 1998 så kom högsta domstolen med sitt besked. Frikänd, så att säga. Då ska jag sluta dricka. Vi ska då bege oss ner till högsta domstolen. Johan Romin finns för att invänta morgonens besked. Har du kommit, Johan? Ja, för en liten stund sedan så kom det historiska beslutet. Och det står ju klart att det inte blir någon ny rättegång i Palme. Domstolen alltså inte beviljat resning och det blir ingen ny rättegång mot Christer Pettersson. Det är så mycket vi vet just nu. Det är ett avgörande. Tack gode min. Jag tror på mitt skapare och jag ber. Och jag har bett för mina systrars skull. Det ska ni veta. Att ni har ingen mördare till bro. Det är ingenting att snacka om. Och tack gode Gud för det. Lovad vare Herren. Han är stor utöver Israels gränser. Att han kunde bindas till ett sjukvapen. Han bara häckte. Jag måste smälta det här. Han hade ingenting att smälta, det är klart. Han gör det. Leif Zetterberg skrev ett grundtips höll. Grundtipset höll. Högsta domstolen i Sveriges land har gjort en riktig bedömning. För jag är inte Palmes mördare. Ska du fira det här? Nej, nu har jag redan sagt att jag firar kan jag göra, men jag kan inte dricka då. Hur ser närmsta planerna ut? Ja, jag ska resa till månen. Ja, det där nykterhetslöftet som Pettersson avlade framför kameran, det höll inte en timme.